profetia. En manlig förebild sa: Ludvig, nu när du blir man kommer du upptäcka att du inte kan möta eller ens se en attraktiv tjej utan att visualisera att hon har sex med dig. Och jag trodde det och gjorde det i lite mer än en vecka, men efter det så kände jag att det faktiskt fick räcka. För det var utmattande att alltid tänka så, och det fanns så mycket annat som jag hellre tänkte på. Mitt sexliv var länge ett sjunkande skepp. Det inleddes inte utav ett sexuellt övergrepp. Det gjorde bara det hela 20 gånger värre. Men det inleddes utav någonting betydligt smärre. En syster som var passivt aggressiv i hur hon hanterade störningarna i hennes liv. Så när idiotkillarna i klassen tafsade och skrek och gång på gång kränkte hennes integritet, gick hon därefter hem till sin prepubertala lillebror och planterade i honom en ångest allt för stor och fick honom att känna att han behövde bli justerad, för hon sa att han var äcklig, snuskig och bröstfixerad. Och kan hända att jag bara var en liten fjant, men jag litade på att allt min syster sa var sant. Och jag kom att förakta mig själv för alla mina drifter, och jag kom att förakta andra män för just samma brister, och jag kom att förakta de kvinnor som också ville ha, för kvinnor skulle ju vara bättre än vad jag var. Så när den vän för vilken jag kände stor passion sa att vi skulle kunna ha sex utan att förstöra vår relation, låtsades jag inte förstå vad det var hon ville antyda. Jag var trots allt den oskuldsfulla, avhållsamma och pryda. Och jag hade för övrigt en viktigare regel att lyda. Jag skulle spara mig till någon speciell. Hon skulle vara fin och omtänksam och snäll. Och vilken skräll jag åkte på! För första gången gick som så att jag pressades till att göra det ena alldeles för snart. Och efter det pressade jag mig själv till att försöka göra klart. Och sedan dess har sex för mig varit lika med press. Och jag undrar varför jag gång på gång utsätter mig för denna stress. Som när jag senast i hettan hör en fråga om jag vågar, varpå jag börjar att frenetiskt smeka hennes armbågar. Frågandes: känns detta bra? Är min beröring skön? Allt för att öka avståndet mellan mig och hennes kön. Eller var gång på krogen jag sagt: jag ska hem och begrunda mitt liv, bara för att bevisa att jag inte har några dolda motiv. Eller när jag flöttade med en som flöttade tillbaks till mig, varpå jag fick panik och försökte subtilt säga nej, men råkade göra det på ett väldigt otrevligt sätt och försökte sedan göra det hela rätt genom att kyssa henne. Som ett oavsiktligt försök att ge henne ett negg. Och den gången var jag på riktigt ett drägg. Men jag lärde mig att problemet inte är att den vill det. Problemet är i hur den försöker få till det, som idiotkillarna som tafsade och sket i att gång på gång kränkte kvinnors integritet, för att de lärt sig att deras mänskliga behov är skäl nog att betrakta dem som en bov. För att de lärt sig att alla män har en libido som de knappt är förmögna att sätta åsido. Men jag hoppas att även de någon gång ska slå sig fria ifrån manskåthetens självförverkligande profetia. Tack. Tack Ludvig.